Så, god kväll allihopa och välkomna hit. Jag hoppas att ni har fått lite kaffe och en varm bulle. Anders, han har bakat hela eftermiddagen. Anders, kan du inte bara vända dig om så vi får se Super-Anders? Det är våra restauratörer som ser till att vi har god mat och glada lunchgäster och sådär. Vi tänkte att vi skulle inleda årsmötet och det kommer vi att göra på så sätt att Mats kommer berätta lite grann om året som har varit. Vi kommer få höra Emil som drar om ekonomin. Och det finns möjligheter att fråga och lyssna och blandat. När det är färdigt, då går vi in på den formella årsmötesdelen så att vi följer dagordningen på så sätt. Och när det är färdigt, då kommer Mats Valtin. Om ni vill höra honom, se honom och höra lite grann om vad som kommer att ske i den säsong som vi sen går in i. Men nu kör vi igång. Mats, varsågod. Du ska få en mikrofon utav mig så du hörs, för det görs du aldrig. Då ska vi se hur detta funkar. Välkomna hit. Att summera säsongen som har gått, det visar sig var inte så där alldeles enkelt när jag satte mig på kammaren. Det har ju hänt en del sen vi sågs i det här sammanhanget för ett år sedan. Så det får bli lite axblock ur saker och ting. Så jag hoppas att det är okej för. För det har som sagt varit ett händelsefullt år. Det här var en bild som jag presenterade för exakt ett år sedan. När vi hade drabbats av degraderingen. Och vi började att söka vår nya väg utifrån den situation vi befann oss i. Vi började att söka tillbaka. Som ni vet så är det en fantastisk förening där det ursprungliga, att vi startade 1902 med just detta att organisera barn och ungdomars idrottande. Tänk att det var aktuellt då, lika som nu. Så utifrån att faktiskt söka tillbaka, vad är vår själ, vilka är vi, vad står vi för, så började resan. Och det var också där som vi hämtade lite inspiration på de här lite gamla värdeorden som fanns 1910. Hälsa och mod och kraft, upp till de nya som har kommit till lite senare. Ni vet också, ni som kan den här skulpturen som står på kontoret, så finns det ju ett fjärde där. Just det där med skönhet, men det har vi lagt åt sidan. Ja, situationen var ju så att vi behövde skapa en överblick, men vad var det som hände efter det läget? Och det är klart att det har hänt väldigt mycket, så att jag betonar det i mina egna små reflektioner som kommer delvis nu då. Vi försökte utifrån den situation som var att faktiskt börja fundera på det här med kultur. Hur vill vi ha det i föreningen? Hur ska vi verka? Hur ska vi samverka tillsammans? Vad är det som är förutsättningarna för framgång? Det var bevekelsegrunden när vi började titta på detta med att skapa goda vanor. Var flexibla i det nya läget. Hitta lösningar, se möjligheter. Bara sådana här saker som att A-laget faktiskt inte bara av fysiologiska skäl utan också av många andra, inklusive kulturskäl, började träna på kvällstid och kunde börja träffa ungdomsspelare i korridorerna, göra high five eller skriva en autograf, är ett sätt, tycker jag, att bygga kultur. Utifrån det så började vi sedan att titta på alla som skulle vara med på resan. Vi rekryterar ledare, tränare och också medarbetare i det nya. För som ni kommer ihåg så följer allting till marken med massvis med avtal och som upphörde och osäkerhet som infann sig. Och vi började titta på att bygga någonting nytt. En sak som slog mig i det här arbetet, det var skrivet där med träningsfacilitet, att man blev lite förvånad, eller inte man, jag blev lite förvånad när vi började att skapa detta med goda vanor och börja träna, så upptäcker man att ja, vi har 5000 parkeringsplatser men vi har bara ett litet gym nere i en hörna där över 500-600 aktiva ska trängas för att träna. Känns ju så där har vi någonting att jobba på.
Vi behöver skapa bra förutsättningar för att bli bra i vår idrott. Ekonomin, det är klart det var tufft. Men jag stod här för ett år sedan så insåg jag nog inte riktigt hur tufft det var. Det fanns en mängd osäkerhetsfaktorer. Arenan var precis såld. Det hängde en del lösa frågetecken som en konsekvens av det. Och vi visste inte riktigt hur våra partner skulle ta hand om oss när vi kom och presenterade våra nya idéer. Vi visste inte om vi skulle få ett stöd på läktaren eller ej. Så det är klart att det var väldigt tufft. Vi beslutade då att faktiskt sätta igång en besparingsplan som nästan nådde 20 miljoner där vi sparade in pengar för att förbereda oss för den situation som skulle komma. Som ni kan se i räkenskaperna så har vi ju faktiskt kunnat växa till oss lite grann under säsongens gång och kunna förändra organisationen i takt med att vi faktiskt har förstärkt våra ekonomiska resurser. Det fanns ett antal skatteärenden som vi fick hantera. Och det är väl glädjande att kunna säga att de skatteärenden som dels är mot ett av dotterbolagen och mot föreningen har vi kunnat ta höjd för i årets årsredovisning så att vi har så liten ryggsäck som möjligt med oss in i kommande säsong. Någonting som var fantastiskt då naturligtvis att när vi började träffa alla partners för ungefär ett år sedan. Så visst, det var hårda ord, rättvis kritik. Men det fanns också en kärlek till föreningen som började synas och vi fick positiv respons. Många sträckte fram handen för att hjälpa föreningen i den situationen vi befann oss. Till exempel Scania, till exempel CCM Reebok, till exempel Telia-koncernen och en del andra. Ingen nämnd, ingen glömd. Så gav man oss förtroendet att fortsätta det arbetet och det var ju en enorm känsla att vi fick det förtroendet. När det gällde publiken så visste vi ju inte riktigt hur det skulle gå, men det är klart att alla som var på Huddinge borta började väl ana hur ska det här sluta. Jag tror vi hade åtminstone 1000 personer där utav de 1500 och det kändes nästan som att spela på hemmaplan. Och då började vi ana att vi också fick publiken och supportrarnas stöd, medlemmarnas stöd. Vilket naturligtvis har varit en förutsättning för den gångna säsongen. Ett stort tack. Det känns som har varit en fantastisk värme från alla. Och det har ju gjort att vi har kunnat jobba vidare. I en del av den här resan så i februari så manifesterade ju ett samarbete med Scania genom att faktiskt sätta tillbaka det rätta namnet på taket. Jag tror ingen tyckte att det var fel. Jag tror att alla kände att det var som att komma hem. Och det var ju det kändes väldigt skönt att vi fick upp namnet. Och att det var som en symbol för det framtida samarbetet med Scania som vi nu har. Försäljningen av arenan känner ni till, den for iväg den 28 januari 2015, men det fanns rätt mycket saker ting kvar som hyreskontrakt, hur vi reglerar de kommersiella rättigheterna, hur vi hanterar driften. Och faktum är att det har tagit otroligt mycket tid under den gångna säsongen, mer än man kan ana. Men nu kan jag säga att alla de här avtalen är slutgiltigt undertecknade. Och nu har vi skaffat oss en bra plattform för framtiden. Men det tog väldigt mycket tid. Betydligt längre tid än vad jag trodde för ett år sedan. En annan reflektion är naturligtvis det här med Anders verksamhet. Kiosker och restauranger. Vi satt och planerade för att vi kanske skulle ha en kiosk öppen. Och eventuellt lite mat någon gång då och då. Vi hade inga pengar. Vi chansade, vi öppnade restaurangverksamheterna och alla som kommer ihåg matchen hemma mot Hammarby. Vi planerade för 1000 personer, vi hade inga mer pengar att handla för. Och det är klart, det kom 3000. Andra pausen hade vi ingenting att sälja.
Det är en kul anekdot nu, men då var det lite svettigt. Men det var skönt att kunna konstatera att satsningen på att dra igång restauranger och kiosker i egen regi har slagit så väl ut. Även om vi naturligtvis har mycket kvar att utveckla. Februari, namnet på taket, trevlig tillställning. Ni känner igen några på bilderna. Efter att vi har samlat ihop oss så hade vi ner lite målsättningar för inför den säsong som har varit då. Vi vill skapa en levande och aktiv förening som också kommer till uttryck i det dagliga ledarskapet som vi försöker jobba fram. Vi tycker att SSK ska vara en stark, aktiv, positiv social kraft i kommunen. Vi ska ha fokus på utbildning. Vi ska vara attraktiva, alltifrån att man vill gå i vår hockeyskola till att man som elitspelare vill komma hit och bli ännu bättre. Och vi ska alltid ha en sportslig ambition att ta oss uppåt. Och det här är den gamla texten. Så när säsongen var mitt i så var det många som ringde hem på kvällen. Fan Mats, vad menar du med stussa tillbaka? Ska det ta 10 år eller? Ni har ingenting i kvalscenen att göra. Nu brukar jag påminna dem om att ja, det gick rätt okej, tycker jag. Även i kvalserien. Vikten av att utveckla den kommersiella verksamheten. Parallellt med att vi har sportsliga ambitioner måste vi också förstärka vår ekonomi. Så att den går hand i hand med hela den övriga verksamheten. Och jag gillar ju det här att vi som förening faktiskt tar ansvar för fler saker. Har mer verktyg i lådan. Inte outsourcar allting. Utan faktiskt har ett antal verktyg som vi kan använda för att förstärka upp vår ekonomi. Det här är ett sätt att jobba. Vi jobbar inte helt planlöst. När vi sätter ihop en målsättning så jobbar vi enligt det här vanliga att vi faktiskt försöker planera, vi försöker göra, vi försöker kontrollera saker och ting och vi försöker ta nya tag efter att ha gjort en analys. Den här bilden fanns förra gången och den lever också fortfarande framöver. Lite reflektioner kring A-laget. Det var en ny situation med Division 1. Herregud, vi var inte huvudarbetsgivare längre till spelarna. Vad betyder det? Ja, vi fick träna tidiga morgnar, träna kvällar, skapa möjligheter. Vi var som en liten arbetsförmedling. Vi har massvis med spelare ute på arbetsplatser, även juniorer. Så det var lite nya idéer. Och så brukar jag påminna mig också om att i april så var vi faktiskt bara 5 stycken spelare. 5 stycken 95. Det var vad vi startade igång med. Direkt efter den hemska säsongen. Och det glädjerika är ju att 2 av de 5 är faktiskt kvar in i truppen i Hockeyallsvenskan. Det är ett gott betyg. De har krigat på och gjort det riktigt, riktigt bra. Juniorerna, där skaffade vi också nytt folk. Mankan, J20, tillsammans med Andreas Lindbäck. En poäng ifrån J20 Superlig topp 10. Men via fortsättningsserien så kunde vi faktiskt gå till SM. Så en fantastiskt gott resultat under en sån viktig säsong. Och som ni kommer ihåg så var det ju faktiskt så att när vi åkte ner så tappade vi också egentligen vårt elithockeygymnasium, vår status där. Så vi fick ansöka om dispens. Och dispensen byggde på att våra juniorlag spelade i högsta serien. Så det Mankan gjorde var minst lika viktigt som någonting annat att vi faktiskt har ett J20 som spelar i Superelit. Det finns inte så många Division 1-klubbar som har spelat på den nivån och presterat så pass bra resultat. Nu tycker jag själv att det var precis lagom så att det finns lite kvar att ta. Så att det här, förhoppningsvis så kan vi ta fler steg. Likaså så var det ny tränare på J18, Stefan Gustafsson. Och där lyckades vi också genom att kvalificera oss till SM-slutspel få känna på det absolut tuffaste motståndet som finns i landet. Så det på juniorsidan så gjorde vi väldigt bra ifrån oss. Damsidan,
har vi höga ambitioner, men säsongen var lite krokig. Vi drabbades tyvärr utav en tränare som blev allvarligt sjuk under säsongen, och vi försökte göra det bästa möjliga av det läge vi befann oss i. Alla runt omkring damlaget kämpade på, men vi nådde inte det kvalseriespel som vi hade som målsättning. Så det var en tuff säsong i det perspektivet. Men där kommer vi att försöka ta lite nya tag inför kommande säsong. Ungdom. Vår viktigaste del. Det är klart att när organisationen blev mindre, färre människor fick göra fler saker, så blev det inledningsvis lite saker och ting som blev ogjorda som vi hade hoppats att vi skulle klara av att göra. Till exempel så fick Henrik Schelin under en period också vara ansvarig för hockeygymnasiet under hösten, vilket fick konsekvenser på ungdomssidan. Men i takt med att ekonomin förstärktes så kunde vi också plocka in Stefan som blev ansvarig för också hockeygymnasiet, och vi kunde släppa tillbaka resurser till ungdom, vilket är naturligtvis välbehövligt, och det är där vi ska ha bra resurser. Som ni ser så finns det ju mängder med saker att säga kring ungdomsverksamheten. Det finns bra breddverksamhet, det finns en del spetsar. Som ni ser på U16 så gick man ju till andra SM-poolspelet, vilket är ju otroligt bra under Zätas ledning. Så det var en kanonsäsong för U16. Konståkningen, som är en viktig del också i föreningen, har haft en ganska tuff resa. Vi tappade mycket folk, har haft svårt att hitta struktur som löper vidare. Så där har vi fått ta tag i den situationen nu, och där finns det en aktivitetsplan framöver kring hur vi ska utveckla vår konståkning. Ja, som ni ser, bara ett litet exempel på det här, att naturligtvis varje område, sporten, föreningen, affärsverksamheten, så satte vi ner en del delmål som var prioriterade under den säsongen som gick. Mycket av de här sakerna har vi klarat av, men långt ifrån alla. Och det beror ju bland annat på de sakerna som jag har försökt redogöra för. Vi blev en lite mindre organisation. Vi fick anpassa oss efter en kostym som var mindre, men i takt med att det faktiskt blev större så har vi kunnat skjuta till en del resurser. Till exempel så lyckades vi inte riktigt få till ett koncept med akademitanken fullt ut. Ett paketerat koncept som handlar om utbildningar för spelare, föräldrar och ledare. Men vi lyckades ändå genomföra utbildningsinsatser under året som gick, där över 1000 personer har passerat igenom olika typer utav utbildningar. Även fast vi kanske då inte hade en gemensam paketering av det här. Det handlar om kost, ledare, föräldrar, SISU, funktionärsutbildningar. Så man blir lite imponerad när man börjar summera det där, att det faktiskt är väldigt, väldigt mycket folk. En del saker som vi inte hade satt upp på vår lilla målsättning genomförde vi under säsongen. Bland annat så vet vi att det är dyrt med hockey. Och då försökte vi på lite olika sätt att skapa möjligheter för ungdomslagen att hitta intäkter. Och till exempel en ungdomskiosken i entréplan som bemannades av ungdomslagen och kunde därmed få pengar till sitt lag. Vi återinförde också den så kallade cupbidragspotten. SSK har haft en sån här liten pott där föreningar, där lag och enskilda kan ansöka om pengar. Och vi försökte sätta upp att vi behövde samla in 600 000 för att ha 3 års finansiering.
Det lyckades vi inte med. Vi fick ihop 300 000 och har under den här säsongen delat ut 90 000 tillbaka till olika aktiviteter på ungdomssidan. Det är klart att det finns mycket kvar att göra. Några saker som är jätteviktiga, det är att få igång löpande mötesverksamhet på ungdomssidan där tränare och lagledare tar del i utvecklingen av ungdom. Vi kommer att initiera ett litet större projekt med start i augusti med hjälp av projektledare utifrån, så att vi kommer att ha ett pågående projekt under hela nästa säsong för att faktiskt uppdatera dokument och uppdatera hur vi vill ha det, hur vi vill förhålla oss till alla de frågeställningar som finns inom ungdom. Jätteviktigt projekt där det kommer en projektledare utifrån som heter Andreas Hagström. Den gångna säsongen hann vi inte med att vara så aktiva som vi kanske hade önskat när det gäller mot våra klubbar i Sörmland. Vi behöver aktivera oss ännu hårdare i samarbetet inom Sörmlands ishockeyförbund. Och vi behöver naturligtvis vara aktiva inom Svenska ishockeyförbundet. Det hoppas vi att framöver ska vi få möjlighet att göra det lite mer under den säsongen som gick. Magnus, som normalt sett drar lite marknads, han är på Rådos på bröllopsresa. Så att jag har fått förtroendet att säga några saker och också om marknad. Där kan vi se att vi faktiskt marknadsintäkterna gick ner 38%. Gick ner till 20 miljoner. Men vårt arbete är att försöka behålla så många som möjligt av våra partners, medlemmar, supportrar visar sig vara hyggligt framgångsrik trots att vi då spelar i division 1. Det är en handfull partners som lämnade oss av lite olika skäl inför den gångna säsongen. Magnus tar också upp en del av de här projekten som vi har gjort som heter Vinteridrott för nyanlända. Som jag tror att ni alla har sett, det finns en liten filmsnutt. En verksamhet som är delfinansiering av kommunen kom igång där vi kunde samarbeta med Ronnaskolan. Och som ni vet så har vi en liten devis att det är ganska bra att kunna cykla, simma och åka skridskor. Och vi försöker att använda vår kära sport till att också fler ska kunna tycka att det är härligt att hålla på med det här med skridskoåkning och hockey så småningom. Och det är en aktivitet som vi kör varje en dag i veckan och har 30-40-talet ungdomar som är på isen med ren och skär glädje, vilket är jätteroligt att se. Som vanligt så har vi fått enormt stöd av gamla SSK. Det är ofattbart det arbete som läggs ner och vi får både stöttning, en tuff säsong så vi har fått stöttning, lite varma ord här och var, men också ekonomiskt stöd utifrån de verksamheter som gamla SSK bedriver. Varje gång jag tänker på det så blir jag väldigt rörd. Stort tack till er alla som ger oss de här möjligheterna, inte minst med små peppande ord här och var när det kanske är lite tungt. Landskampen var en viktig aktivitet för oss. Vi ville avsluta och starta upp samtidigt. Vi hade två landskampsveckor kan man väl säga. Vi hade en fyra nationers U17-turnering som faktiskt också gick på plus. Och vi hade den stora landskampen med styrt 4800 med massa aktiviteter runt omkring. Så blev ett bra klirr i kassan. Så det kan vi göra om. Ja. Sen är det klart att Magnus har tagit upp lite grann av de här utmaningarna vi har. Det ena är naturligtvis att få fram medel, pengar, investeringspengar. Så att vi någon gång kan ta tag i de här sakerna som kanske är lite gamla. Och som vi behöver investera nytt i. Det är mycket grejer som är sedan 2005 och
det är en hel del grejer som kan vara äldre än så. Och det är klart att det behöver vi fundera på hur vi kan finansiera framöver lite nytt. Arenans logistik är ju också en sån här liten kul grej. När det är landskamp och 350 stycken på ätande på logeplan och så stannar hissen. Den är kul. Inte minst A-lagsspelarna då fick ju klart för sig hur många trappsteg det är att bära upp mat så att alla fick mat. Och som ni vet sen tidigare så har jag ju sagt att jag passade på att prata med fastighetsägaren då. Så nu får vi en hisstipp. Så att det ska nog gå bra även framöver att få upp maten till logeplan. Men som sagt, logistiken i arenan, ja, det finns lite att säga om det. Målsättningarna inför kommande säsongen, det ligger kvar det som vi har, den stig som vi har trampat upp. Frånsett naturligtvis att vi vill nu kommit så långt att vi vill etablera oss i Hockeyallsvenskan. Och naturligtvis ta nästa kliv den dag vi är mogna för det. Jag har också skrivit till det att det känns viktigt för oss att när vi nu har kommit till det här utvecklingssteget, tagit det här trappan, tagit en bit framåt, så är det också viktigt att vi hela tiden har vår nyfikenhet, vår innovationskraft, vår kreativitet, så att föreningen kan bli en förebild i olika sammanhang. Inte bara kopiera det som har funnits, utan faktiskt ha modet och kraften att skapa lite nytt. Och också att det kanske kan gå så. Vi har ju en del förebilder, så att om 5-6 år så kanske man kommer hit och har studieresor och funderar över vad det var som hände. Framöver när det gäller marknad så ska jag bara säga det att vi kommer att fortsätta att jobba hårt för att ha ett starkt stöd lokalt. Och ibland så tror jag inte ni vet hur starkt det här stödet är. För till exempel när vi lägger ut en liten videosnutt om lite highlights för säsongen som gick, så kan vi ha 450 000 unika besökare som tittar på den. Så det finns intresse för vad vi gör. Glädjande kan jag också säga att vi har sålt ungefär 900 säsongskort. Och vi siktar på att slå det rekord som finns i föreningen som är 1001. Så att vi har några dagar kvar till det. Så förhoppningsvis så kanske vi grejer det. Ja, och sen vet ni naturligtvis att vi behöver ju utveckla vår kommersiella del. Så vi kommer jobba hårdare när det gäller eventsidan, konferenssidan, restaurangsidan och skapa de möjligheter. Det är ju det som ligger närmast i bus. Bara ett litet kort att vi faktiskt blickar lite framåt också. Scania-rinken, när vi fick det nya namnet på taket, var resultatet av ett litet papper som vi gjorde under hösten. Då skissade vi lite grann på hur samarbetet med Scania skulle kunna se ut, vilka områden vi skulle kunna jobba i, och hur framtiden mötesplats skulle kunna ligga runt omkring rinken. Och det blev en liten idé som handlar om att utveckla arenaområdet totalt sett. Och där SSK ska kunna vara med på ett litet hörn. Där det finns många andra aktörer också. Där styrelsen tillsatte en arbetsgrupp som började jobba med de här frågorna. Och där också så småningom kommunen har hakat på. Och det finns ett kommunprojekt lett under stadsdirektören som kommer titta på hur hela det här området ska kunna utvecklas. Inklusive handelsplats, fotbollsarena. Ja, rätt vad det kanske någon tycker att det är inte kanske världens bästa sätt att ha en väg som går rakt igenom en parkeringsplats. Det kanske blir någon variant på det och vi kanske hittar mer träningsmöjligheter också. Vad vet jag. Men det är viktigt att vi har projekt som sträcker oss längre fram än enbart kommande säsong. Det är klart att alla runt omkring föreningen är en förutsättning för att vi ska kunna göra någonting utav det som vi sätter upp på vår lilla lista. Det är klart att supportrar, partners,
medarbetare, tränare, ideella krafter, kommunen är viktiga. Och jag hoppas att vi alla kan dra åt någorlunda samma håll, för då kommer styrkan att bli enorm och vi kommer att kunna ta de här stegen framåt. Så jag hoppas att vi får fortsatt förtroende framöver och att vi har uthålligheten att jobba med fortsatt utveckling. Jag tänker stanna där, lämna över med den här bilden till Emil och prata lite pengar. Och känns rätt skönt det här året att kunna lämna ordet vidare när det gäller pengar. Ni som har tjuvkikat där i verksamhetsberättelsen vet ju lite grann hur det ser ut. Varsågod Emil. Tack för det Mats. Jag vill bara poängtera det som Katte sa, man får ju ställa frågor. Vare sig jag eller Mats är så farlig att avbryta, så spara inte era frågor till era Twitterkonton eller Facebook eller vad ni har. Ja, Emil heter jag, för er som inte vet, det är femte gången som jag står på ett årsmöte som ekonomiansvarig i föreningen. Och jag ska ju verkligen poängtera att det är ingen underdrift att det har varit de mest angenäma vårarna att jobba med boksluten och summera ihop året ekonomiskt. Men backar man bandet ett år så var det inte lika roligt alla gånger att försöka få ihop en budget som man pysslar med då. April 2015, vilka partners skulle vilja vara med oss? Hur kommer vi lösa driften? Restaurangen? Det var frågetecken långt, långt över sommaren när givetvis budgeten är lagd. Så att Mats brukar bara säga att det man vet om en budget är att den aldrig kommer stämma. Du har aldrig haft så rätt som i år. Det fanns så många saker som man skulle vilja förklara för hur tufft det var. Men jag kan bara säga att ett axplock av de tuffa utmaningarna var ju Mats redan varit inne på. Men vi hade verkligen ingen aning om så många saker. Vi försökte sätta en gissning på det, men det var tufft. Nu kan jag stå här och vara väldigt glad över fantastiska roliga siffror att ge er. Ni har ju alla siffror utfört i era kompendier. Och det kommer lite sammanfattat här. Men jag vill också då sammanfatta det genom att säga att det är väldigt många plus och minus som har gett det här. Det har varit enormt många partners, supportrar och andra runt omkring föreningen som har hjälpt oss till det här. Det har varit väldigt många anställda, väldigt många ideella krafter som har gett det här. Men det är också som Mats sa, under resans gång har vi dykt på omställningskostnader, eller vad man ska säga. Saker som vi inte riktigt hade kläm på. Hyror, skatteverk som hälsar på oss. Men vi har klarat av det. Men det jag vill skicka med är att det har varit en väldigt tuff resa. Som vi har klarat av. Tänker inte säga så mycket mer om bilden. Ni ser själva vad som står. Och ni har ju som sagt mycket mer matnyttigt i våra fina verksamhetsberättelser. Men SSK Arena brukar vi alltid nämna. The never ending story. Vi får inte så mycket siffror på den sliden i år. Och det är ju för att det är numera ett tomt bolag. Med en ägare som SSK med 80% och Telge Fastigheter med 20%. Men det som finns där är en härlig skattehistoria. Jag har så mycket papper på mitt kontor som ni anar inte kring det här. Som sträcker sig då från 2008. Framåt. Och det som ligger nu är då taxering 2010 som är uppe i högsta förvaltningsdomstolen. Har gått igenom två instanser då. Men vi har då, båda har överklagat det för säkerhets skull. Så att det är uppe i högsta instans och vi väntar på utslag därifrån. Har faktiskt ingen aning om det, jag frågade så sent som i början av veckan, men vår skattejurist har ingen prognos på det. Men det är också det caset som avgör framtiden, därför sen vill ju även Skatteverket titta på den efter taxering 2010. Men det står skrivet i stjärnorna utifrån det utslaget så att säga. Har vi ett positivt utslag för vår räkning så tror jag att Skatteverket kommer ta hem sitt och fundera på det. Men jag tror inte att de kommer ge sig, men det visar sig. Vill ändå skicka med en positiv sak runt arenan, och det är ju faktiskt Telge Fastigheter.
de har vi haft ett väldigt, väldigt bra samarbete med nära med Mats och andra kring driften. Så att jag vill passa på att skicka en eloge till Peter Hornvall och company på Täljefastigheter. De har hjälpt oss att klara övergången. Där vi då alltså nu driftar, jag vet inte om du sa det, men från 1 maj så är det vår egen personal som driftar. Vilket inte heller var så enkelt att starta igång. Denna bild sammanfattar SSK då i korta drag, om man inte orkar bläddra i den långa verksamhetsberättelsen. Jag kan bara säga att jag gör ju alltid jämförelse med året innan, och förutom att det är en väldig skillnad mellan hockeyallsvenskan och hockeyettan, så ska man även komma ihåg att det där var ett mobiliserarår och allt vad det innebär. Så jag tycker att egentligen det jag vill få fram är att jag tycker att våra siffror i år är så fantastiskt mycket bättre än 14-15, men det är svårt kanske när man har den jämförelsen. Här visualiserar vi kanske också en annan viktig del, det som är eget kapital. Vi har ju en licensnämnd inom hockeyn, och där då hockeyallsvenska lag ska klara 1 miljon eget kapital, och SSK stänger 15-16 med 1,6 miljoner eget kapital. Så det var skönt. Nästa och sista slide är väl, som jag har i alla fall, är en mer summering för koncernen. Numera så har vi då 80% ägande i SSK Arena, men vi har även SSK Marknad AB och Tälje Event AB som är 100% ägda dotterbolag. Restaurangverksamheten, där vi sitter idag då bland annat, är ett tält som ligger i Tälje Event AB, hela restaurangverksamheten, omsatte drygt 6 miljoner från mitten av september till sista april. Det ser ni ju inte här, men det är därför jag tar upp det för. Jag tycker att det är ett fantastiskt resultat. Det är en omsättning, de har även gått plus. Sträck på er Anders, Jocke är där borta också. Snyggt klädd ikväll förresten. Det är otroligt att vi har klarat att gå runt det så bra. Jag ska inte prata om vad vi hade för budgetmålsättning där, men det har gått fantastiskt. SSK Marknad har vi ett par andra kommersiella ben i, till exempel namnrättighet, loger, konferensverksamhet. De omsatte nästan 6 miljoner och uppvisar ett plusresultat långt över miljonen. Och det är då trots att vi skickar 400 000 till föreningen i utdelning och trots då bolagsskatt som åker på ungefär 500 000. Här vill jag lyfta på hatten till vår semestrande marknadschef och ni övriga, Christer, Jenny. Det är väldigt, väldigt små medel som vi har dragit runt och fått så pass bra utveckling ekonomiskt. Jag var med under den resan och sett vilket jobb det är. Det är fantastiskt. Ekonomi brukar aldrig vara det roligaste på ett årsmöte, men det är en rolig bild jag får avsluta med i alla fall. Men har ni frågor, sträck upp en hand, annars så finns jag kvar i lokalen hela kvällen. Så släpper jag till det ordinarie årsmötet. Inga frågor? Glasklart. Tack. Som ni förstår, jag klev ju in här också för ganska precis ett år sedan, och då sa jag att jag bad om mod att tåla, eller tålamod. Och det är väl egentligen det som det här året har handlat om. Och när ni hör både Mats och Emil berätta, både utifrån verksamheten, organisationen, ekonomin, så var det verkligen för ett år sedan. Det handlade om att kliva in och se, kan vi överleva? Och under säsongen så började vi att leva, för att mot slutet av säsongen leva upp. Och det här är nästan den bästa starten som vi kan ha för fortsättningen, så att vi kan fortleva. Men det är verkligen inte en enkel resa. För
Utifrån ett styrelseperspektiv så är det klart att det är många i styrelsen som också har funderat på det här med roller och ansvarsfördelning, som också är en del i att ha tålamod. Det är ju väldigt kul att diskutera femmer och spelet är rätt på isen när man sitter runt styrelsebordet, i synnerhet när man är med i SSK. Men vi har verkligen fått ha fokus på andra saker. Mycket av det som Mats nämnde när det gäller att ordna upp avtalen, som var en konsekvens av försäljningen av arenan. Och kanske inte alltid fått ägna så mycket tid utav det som vi egentligen också skulle vilja hålla på med. Så det som nu känns, det är fantastiskt skönt att ha det här året förbi. Och det gick väldigt fort. Men tack vare det här året, kanske både att få börja om och få leva upp, ger oss nu bra förutsättningar för att gå in i en ny tid. Och det ska bli fantastiskt roligt. Och jag tycker att vi ger presidiet en fantastiskt varm applåd. Och dessutom, kan man inte ta lite blommor nu också? De här. Ja, det gör vi. Absolut. Res på er, kom här. Ni kan få gå ner nu. De här är lite blöta. Boel, klar som vanligt. Det här gick ju också bra. Det är så här vi jobbar. Varsågod. Och en liten hockeysupporter. Jag brukade säga det när matcherna var, framförallt i slutspelet, så sa jag till Boel så här: du är väl där, för annars så går det ju inte bra. För det var någon gång du inte var med och då gick det ju inget bra. Så vi stämde av innan. Så det är bra, det är därför hon liksom är med här. Kanoners, tack. Britt-Marie, du som har ordning och reda på allt. Jo då. Kom här nu, du får också lite blommor. Och innan vi springer med Honkan, du får inte sitta och krama där nere, polisen. Nu kom du ska också få lite blommor. Ja, men du har ju ändå gjort ett litet jobb här under tiden. Så vi kan gå över till andra väsentligheter här. Du ska också få lite blommor. För ditt jobb i valberedningen. Ja, tack själv. Och innan, ska vi köra den andra omtackningen också på en gång? Ja, jag bestämmer. Då gör vi det. För sen så ska vi avsluta med resten. Men då ska vi se. Då har vi en som slutar i styrelsen, är bland annat Peter Thelin, som har varit med i oerhört många år. Men han kommer fortfarande få göra lite insatser. Han är inte här ikväll, så han kommer få blommor sen. Men vi kan väl ändå ge honom liksom i själ och hjärta en blomma. Johan här? Han skulle vara här. Honom får vi äta lunch och skicka blommor till sen också. Men vi ger även Johan en varm applåd. Och sen så tänkte jag på Fredrik också. Arkitektkopia. Ja, du är det här, Alva. Och du får blommor för att du gör så fina såna här program och årsmässigt. Jag hörde faktiskt, det var någon som sa när de klev in här, de här rapporterna, även innehållsmässigt så har de blivit bättre, men det är lite kvalitet i dem också. Snygga färger och känns bra, så det har gjort bra, Fredrik. Då ska vi se, då har vi klarat av de här. Men, i själ och hjärta, vi har skrivit upp dem för att det verkligen inte ska glömmas också. Men ni som är här, tar åter, och vi andra ger en jättevarm applåd till allt stöd som har varit för gamla SSK. Föreningen. Vi har hört till TIFO-gruppen, vilka fantastiska TIFOs vi har haft här under säsongen. Uppdragsport och SSK-podden, där vi har kunnat följa allt som har varit under året. Och inte minst alla funktionärer och ledare. Och ett särskilt tack, det har ni förstått nu, men det här året har varit rent ut sagt skitjobbigt vissa dagar. Och det skulle inte ha funkat om inte Mats, som är smålänning, tack och lov. Det kan vara hopplöst ibland, men han vänder på varenda krona 3 gånger. Kansliet är övrigt all personal. Det är inte så att de jobbar 8-5. De är glada om de kan vara här 8-5. Men det är oftast kvällar, helger och därutöver. Och de har slitit hund, verkligen. En fantastisk varm applåd till alla er. Ska vi ta in Valtin? Ja. Är han här?
Absolut. Ja, där sitter du. Snyggingen från Enhörna. Alltid välkommen. Förlåt. Ja, visst fan ska vi göra också. Vi gör som går, vi slår. Vi avslutar här med årsmötet formellt också. Annars får vi sitta till nästa år. Jag är så på att Mats ska komma. Kom nu. Ja, jag ska sitta till nästa år, men på ett nytt. Varsågod, du får micken. Hejsan, jag ska försöka fatta mig kort med tanke på att det finns lite nya personer som ni nog säkert är mer intresserade av. Jag påminner mig själv bara om att det var ett år sedan jag stod här och då var det helt andra tankar och funderingar. Men det finns en sak som sitter nu som då och det är det här med utmaningar och den inspiration som jag personligen känner inför kommande säsong. Precis som jag gjorde inför föregående säsong. Där jag vet att vi kommer få en hel del utmaningar att stå inför som vi ska försöka klara av på absolut bästa sätt. Vi är igång sedan april med en träningsgrupp som nu är 23 stycken och som jobbar på efter bästa förmåga. Vi bär ju på den tanken allihopa som nykomlingar i Allsvenskan att vi har ett jobb att göra. Och jag blir glad varje gång jag ser den här gruppen där, som sitter där borta på det sättet de jobbar. Och jag kan ibland personligen känna lite så där i dessa tider när folk engagerar sig på ett härligt sätt i spelare som ska komma in. Så kan jag ibland känna lite så där att de där 23 som sliter varje dag och jobbar hårt, det blir lätt att man glömmer bort dem. Jag gör inte det och jag gläds åt att se deras höga arbetsmoral för det kommer bli en nyckel för att vi på något sätt ska kunna lyckas bita oss fast i Allsvenskan. Det är min övertygelse. Vi kommer nu jobba på till och med veckan efter midsommar och därifrån så blir det 3 veckors egen träning för dem. Och sen sammanstrålar vi veckan före istarten, sista veckan i juli. Och där går vi då ut på is den 1 augusti och då är det liksom full gas. Och då är jag övertygad om att killarna har gjort det jobbet som ska göras för att vi själva ska skapa oss bra förutsättningar för att kunna slåss om poäng i varenda match. Vi vet alla att det blir helt andra förutsättningar i år just med tanke på att vi har en säsong bakom oss. Division 1 med mycket segrar, vilket var helt underbart. Nu går vi upp ett hack och vi kommer möta mycket tuffare motstånd. Det kommer ställas mycket högre krav på oss alla, både enskilt och som grupp. Och det är väl där jag kan känna att det ska bli väldigt spännande att se hur vi kan hantera det. Att inför varje match mötas av motståndare som är oerhört tuffa. De är starkare än förra året, de är snabbare än förra året. Och där någonstans så ska vi då hitta ett spel, men också ha kraften att stå emot. Och inte bara stå emot, utan också jobba stenhårt för att sno åt oss de poäng som är möjliga. Det finns ett mentalt jobb att göra också. När man kommer till en ny miljö där man kanske tidigare har varit van att vinna mycket matcher och så helt plötsligt så ställs man inför de utmaningarna att varenda period blir stentuff. Då gäller det också att ha en styrka mentalt. Som jag också ser fram emot att tillsammans med killarna få bygga upp den styrkan. Vi har 6 träningsmatcher i augusti, september och sen börjar vi då med Tingsryd borta den 14 september. Så är det. Jag tänkte stanna där och naturligtvis som både Emil och Mats och övriga har sagt så har ni någon fråga så är det välkommet här och nu. Annars så tänkte jag ta nästa punkt som också känns väldigt angeläget i det här läget. Men först någon fråga. Det var Kant, var kommer han ifrån? Kalle var Kant, det är en högerfattad forward. Åker som en gud. Så han känner jag mig extra nöjd att kunna presentera. Då ska jag passa på att ta tillfället i akt och få presentera min nya tränarkollega som jag ser fram emot att få jobba tillsammans med. Känner honom som tidigare. Vi har jobbat tillsammans på tidigare där han var spelare och tränare.
Nu får jag glädjen att jobba tillsammans med honom ihop med den här gruppen som sitter där borta, och det känns oerhört inspirerande. Välkommen fram, Niklas Falk. Tack så mycket. Jag har ju bara varit här som motståndare för, så det ska bli väldigt spännande att hänga på den här resan som någonstans startade förra året, och även där var jag ju motståndare. Jag lyckades knipa en av fyra matcher. Men det är historia. Nu är det nya tag som gäller, och som jag sa, resan är precis påbörjad, och killarna gjorde ett jättebra jobb förra året. Men som jag varit inne på tidigare, det är en hel del kvar att göra. Och jag kom in precis här nu innan, ja, det är ett par veckor kvar med hårt jobb innan det blir lite sommarledigt, och verkligen kavla upp ärmarna och trycka på allt vad vi har, allt vad vi förmår. Lär oss under vägen, och förhoppningsvis med ett gott resultat. Och inställningen hos killarna förra året var ju ruggigt bra. Det visade att det var bar hela vägen tillbaka. Nu är det nästa steg. Det kommer bli ännu tuffare. Men det känns som att vi ska vara redo när det är dags för nedsläpp nästa säsong. Så tack så mycket att du fått förtroende att vara med på den här resan. Även om jag missade avgången så hoppar jag på lite grann i farten. Men stort tack, och vi ska göra allt vi kan i vår makt för att ta den vidare. Och nu är det väl dags för de som verkligen ska göra det. Det är väl Anders Spindeln Kevlestam som ska vara med i presentationen. Välkommen. Och då tänker jag mig att huvudpersonerna tar några kliv fram. De sitter och gömmer sig längst bak just nu. Jag tänker mig, jag pratar lite medan de bor här så inte blir kvar så länge. I år har vi, till skillnad från i fjol, väldigt många som är kvar. Som jag presenterade redan förra året. Så att, deras namn kommer jag att ropa upp, och de får gå fram och vifta lite med ena handen. Och de nya får däremot komma fram till mig, ta micken och berätta för årsmötet lite grann vad det är för personer. Och jag som är pedant och siffermänniska, då börjar jag med målvakterna då, och i nummerordning. Så då börjar vi med nummer 30, Mattias Dahlström. Och här har du micken. Hej allihopa, Mattias Dahlström. Kommer senast från College Hockey i USA. Tacka de som har haft att göra med och värva mig hit för förtroende. Ser väldigt fram emot nästa säsong igen. Någon som har någon fråga? Jag är 25. Vad kommer jag med i backen? Mer än i Säter. Tack. Tack Mattias. Den andra målvaktsplatsen kommer att besättas av en kvarstannare, och det är nummer 50, Alexander Sahlin. Och han är inte närvarande idag, för han är på målvaktskurs för att förkåra sig ytterligare. Om vi då går över till backarna så kommer vi ha med nummer 4, William Kaiser. Hej allihopa, jag är från Stockholm i grunden, har varit runt lite, kom senast från Arboga och Karlskoga.
21 år gammal, ja, back. Det är väl det. Nummer 6, Robin Nilsson. Sen har vi minutnummer från i år, nummer 25, Olof Lundqvist. Men han kan inte delta i det för att de tränar så jäkla hårt, så han... Är han här? Nej, han. Han har inte kommit in. Nej, okej. För han var nämligen tvungen att åka upp och sy. Ytterligare en nykomling, nummer 37, Marcus Boman. Uppvuxen inne kvar, målklubb Södertälje faktiskt. Kommer senast från Timrå IK. Yes. Ja, och sen har vi nummer 45, Petter Lindberg. Nykomling till, nummer 51, Marcus Lissing. Marcus Lissing heter jag, uppvuxen i Stockholm. Jag har spelat många år i Huddinge, bland annat Falken som tränare. Tryout-kontrakt, ja. Jag kommer alltid med makt för att försöka slå mig in i det här laget. Det ska bli jätteroligt. Tack! Sen har vi nummer 53, Jonas Widlund. Runda om backarna, så har vi nummer 59, Adam Hansen. Då går vi över på forwards, och där börjar vi tyvärr med en som inte heller är närvarande. Och det är en tryout-spelare från Åker Strängnäs, som kommer spela med nummer 10, Björn Jonasson. Nummer 12, Henrik Tegel. Nummer 15, Sebastian Höglund. Nummer 19, Lukas Karlsson. Nummer 21, Johan Skinnars. Nummer 22, Fredrik Wagen. Nummer 26, Anton Holm. Sen kommer återigen en nykomling. Nummer 27, Felix Megard Sked. Tjena, Erik Kjell, 23 år gammal, kommer från Danmark, spelade senast i Björklöven, ja. Hur golfen gick? Ja, den gick helt okej. Okay. Sen har vi en kille från våra J20, nummer 33, Måns Lindbäck. Kan berätta hur du gick i golfen. Ja, Måns Lindbäck, 19 år gammal. Spelade med Spider, med Johan. Vart 4 år i juniorerna. Ja, är från Kalmar också. Nummer 39, Carl Olofsson. Nummer 55, Patrik Kalmert. Nummer 62, Henrik Nyberg. Sen har vi med nummer 90 från juniorerna, Nick Simsic. Tjena. Jag heter Nick och jag kommer från Slovenien. Jag är 19 år gammal och jag har spelat 4 år i Södertälje nu. Och jag kommer från SSKs J20-lag. Det var ju inte mer engelska jordkrigsrummen, tänker jag. Och precis som i fjol så kommer vi runda av med nummer 92, Jonas Westerlind.
Det är hela presentationen av laget. Några frågor? Har ni några frågor till Spindeln? Till laget? Till Mats? Till Valtin? Till Niklas? Till Niklas? Vill ni gå hem? Hörrni, killar, stort tack för att ni var med här ikväll. Ni är som vanligt våra pojkar, som vi alltid säger. Och ni har inte ut heller att ha några fruar än så länge, så det får vänta med fruprogrammet. Jag försökte förra året, men någon har väl blivit vart efter i alla fall. Det är skitkul att ha er på plats. Ni gör ett fantastiskt jobb. Ni är redan att ni börjar se vältränade ut, till och med skinners. Ja, till och med du. Ja, det är ett bra tecken, helt klart. Och Spindeln har vi aldrig sett så väl uppklädd som här ikväll. Det är också ett gott tecken. Det känns som att vi är på, helt klart. Hörrni, ett varmt tack för ikväll. Och nu ser vi fram emot först midsommar, så att ni har tränat färdigt. Och sen är det på när träningsmatcherna börjar i augusti. Och sen så har vi en fantastisk säsong framför oss. Tack till kommunen och tack till Boel. Och tack för alla som kom hit ikväll. Nu kör vi, hörni. Tack.